snurrigt att rösta hemifrån att nu måste Charlotte Kalla börja satsa på sprint igen. Ja, men teamsprint är jag ju sugen på, men det är ju så himla tufft. Det är jättemånga tjejer som vill ha de där två platserna. Men vanlig sprint, det väljer du fortfarande bort trots det här? Nej, vanlig sprint ska jag inte köra i år. Jag satsar på distansloppen, det är där jag har störst chanser. Okej, okay. Tack.